välkomna. Ni ser rätt på titeln. Vi är jävlat på vägställa. Strålande sol, 18 minus. Boysen är med. Vi siktar hemma avan. Sitter i bilen, jag, Jonas aka Marklund, Viktor aka Kovalenko, Joel och Jonte med sina Summit 800-154, Summit 850-154. Och sen bakom oss, ja, de syns inte. De kör om dig. Från kust till fjäll var tanken. Bilen rullar just nu mot hemavan. Däremot så säger SMH i snödjup att det är katastrof dåligt med snö. Men vi är på väg upp, vi ska göra det bästa av situationen. Vi ska hitta löspudre, djupsnön och förhoppningsvis inga jäkla björkar och tallar. Vi ska ut och köra nu en sväng innan vi kommer upp. Jajamän. Så att det blir väl att peta in en fet jävla lös när man sätter sig på skåten. Så är det bara för att ge sig ut. Knäpper en kall, för nu ska ni få vara med på ställa. Gilla. Tycker ni om sånt här, såna här special films? Låt oss veta om. Skriv i kommentarerna, visa, dela. Och tryck in ringklockan så ni notifieras varje gång det kommer en ny video. Och dela, här ni levande skan. För nu syns vi i skogen. Hej! Jag har bara ett ord att säga nu. Fy fan vad vackert. Okej, det var tre. Förlåt. Catching a falling a part of my soul, my shadow surrounds me wherever I go. Oh, the demon is taming me, but I feel how it's catching a falling a part of my soul, my shadow surrounds me wherever I go. Vi har krigat oss upp från myrmarker och vi har nu riktats in oss på några fjäll. Från minus 25 till typ minus 8 känns det som. Solen värmer verkligen här uppe. Så här ser det ut. Det är helt jävla sjukt. Alltså här ser man bara på film. Typ. Ja. Ja, här är bara på film. Alltså här ser man bara på film. Alltså, här är första gången jag ser något sånt här. Kom hit nu, ankare. Akta dig Jonas. Filmar Nike. Är jag så fejt? Jag har 4XL, här måste jag med på film. Jag vet vad det nu. Kör i kampen! Alltså, så fort jag håller nu.
Det var lite brantare så man kunde göra några vändningar. Ja. Men här är bara första. Ja men du Tallingen, du får uppdatering om snart. Ja, bra. Ja, hej. Hej då. Han var så ledsen. Ja, då har ni lodrätt vinkel. Nej. Ja, men han var ganska bra. Men jag såg att du hade grejer i örat. Jag zoomar in på en grej i örat. Kasta hit min sodar snart. En snus mellan tänderna. Vad har ni? En finne mellan axlarna. Woo! Flip it, magister. Ja, karken flippen. Nej, gick karken på dynan. Han kom hit då. Kom hit där! Rör lite i trädet, Jonas. Hej samtliga medborgare. Nu är det mat. Vi har två jävla idioter som inte kan packa nå. Hein tankit en skoter så han blir sittande henne i ett par timmar tills vi har kört klart. Det är kvar. Nike, vad äter du? Köttbullspagett. Åh helvete, karken. Räkbagett. Ja, samma. Mörk macka med kyckling och curry. Rika. Ser du var vi befinner oss? Sagolikt är det, där vi är nu. Jävligt rolig körning. Det var en som har kört fast i länk och han fastnade bak i en jävla tall eller en gran.
Ja, halver. Ta man sig lös själv så man inte fan. Nej, vad säger jag? Är det curry? Han har tändstickor. Åh, helvete. Så nu blir ätning och så lite mer körning. Joel. Va? Slut dokumentera och ät nu för fan. Missat samtal Jonas, missat samtal Nike. Take it stugan. Det är morgon nu, första morgonen. Vi tänker att vi ska inleda vistelsen med en house tour. Vi drar en höger vinkel. Jag och homen, vi ligger här. Ganska fint rum ändå. Mycket band och de har utnyttjat all jävla yta i den här rummet. Så här hänger vi. Vi lämnar det sön, vi lämnar det sön. Nike på överslafen, han har skägglat lätt. Och karken då hinner ner. Och henne är inne i jävligt kaos. Uppfostrad av djuren, de där två. Men du då? Då får vi in i master bedroom. Jag blank in i väggen där. Master bedroom. Henne ligger då, vad ska jag säga då? Karl Henko, han ligger denna borta. Och så Jonas då. Och vad som hände henne nattetid, det lämnar vi där. Men jag vill inte veta. Nu tänkte ni, vad fan har du på det? Brought to you by fritiden Vilmarken. Nu när vi väl kom hit, då ser ni ju yta, bra ljusinsläpp. Här blir man pigg när man är trött. Det är en väldigt sällskapsrik yta. Någon som är fucked up är lyserna på utsidan. Man blir prankad jämt. Men vi har golvvärden på fyran. Fan är det där? Vi har inhandlat toalettpapper för det finns ju fan inte i stugan. Om vi lämnar det där. Bast. Man ryms typ. Ja, två max. Sätt sig Jonas ryms ingen. Ska vi ryms åtta? Då måste man ju sätta sig typ. Ja, fin är. Det blir roligt och spännande att testa han sen. Man brast på en tändvätska på sig. Ja, man får se då. Vad är tempa? Du har 65 i luftfuktighet. Det är bra. Och den är, ja, den har varit det bästa på ett tag. Vad har vi här då? Städskåp. De har tänkt vi ska städa här. Ja, då vet jag. Där har vi massa material och olika grejer. Hallå! Vi håller på att filma här. Vi måste fortsätta i kök. Vanligt kök, vi har mikro. Så tänker vi 8 pers, när vi 6 pers faktiskt. Coronatid, vi får 2 servetter. Snälla och goda ät. Så har vi druckit upp 12 jävla koppar, jag och Jonas. Det är inte okej. Vi måste börja tänka på det här, vi kommer från magsår. Lugn, du får lite av mig, du får lite av mig. Och sen... Nej. Helvete. Måste koka med sig. Nu är det... Vi måste tacka Real Tour Mat för lunchen idag. Och vi tänker att vi ska låta ut då. Hur kokt är det? Ja, men hur kokt den? Och så säger du högt vad det står på.
Tikka masala. Tikka masala ne. Han försöker läsa blindskriften. Vad fan har du fått? Vad fick du för något? Ombyte! Nej, jag får se, vad fick du? Chili con carne. Jonas! Niki, vad ska du ha? Vilkryt. Vad säger du då? Ja. Men hur känns det för dig att stoppa i det vilkryt? Vad har du för förväntningar? Känns som att jag är hungrig. Ja. Ja, men så är det nu big booty den. Big booty, vad ska han ha? Vad fan? Chulling. Varför säger du facial couscous? Även hur mycket couscous är det? Couscous. Vänta Jonas, jag räddar uppe. Hem med linser och spenat. Hej, vad är det gott? Så du ska inte ha någon fläsk i palten? Det är jävla många. Men här kan jag arbeta med. Jo, jag blir vegetarian idag. Nu vart jag för jävla hungrig. In på så. Jävla couscousboll. Kremet pasta har jag aldrig ätit. Åh, fan Ilja. Vad sa du? Creamy pasta with pork. Han är mat. Nej! Jag har inte ljugit, det ska jag ha. Va? Och du fick en tikka masala. Nej men Johan. Snöre. Det är det bästa. Ja, jävla perfekt. Under tarm. Eller den gran. Han kan inte. Lankov, Isak, Jonas och Joel. Jag sitter. Du ser jävligt utanför ut. Jag var uppe på fjäll och tittade där, men
Helvete vad för mycket snö. Vi sa inte vart vi körde. Sen gled vi tillbaka ut på myrar. Säg där är vi nu. Vi väntar på turmaten nu. Sponsra mig Real Turmat. Jag är en riktigt bra entreprenör. Han är en jävligt hungrig människa. Ja, men alla hela tror jag är bra på att äta. Pine äter mycket al dente. Jag äter al dente. Han nämnde nämligen igår att koka ett ägg mer än 7 minuter. Här är fängelsestraff. Kolla i alla kokböcker. Det står mellan 7 till 9 minuter. Och vad sa Jonte? 2 minuter. Pine. 2 minuter. 3,5. Du sa 2,5. Ja, nu. 3,5. Knäck i ägg och rinner ju allt ur. Vitan är hård och ägg rinner. Gulan rinner. Nej, vi säger nej till den. Jag gillar kyckling, ja. Faktiskt en uppenbarelse. Nej. Va? Varför har man ett kaviar på kyckling? En höna som... Så du vet, hade jag haft en bil... Och så kommer ett ägg eller tre. Ja. Och han hädde in i panna och kok. Ja. Då blir det ett ägg. Som ja. Du kan hålla i så det blir en fast form. Ja. Och här har man kaviar på. Ja. Men låt det hönjäveln ligga kvar dina. I typ många dagar, veckor. Ja. Då hoppar ut till höna. Som du sen kan slakt. Och när du har slaktat han och grillat han. Vem fan har kaviar på han då? Ingen. Nej, precis. Har du provat det? Kommentera down below. Varför ditt folk äter kaviar på kalkoner. Kalkoner. Det är kalkoner med hela kycklingar. Du har den dyraste jävla måltiden som går att få tag i. Jag förtjänar. Ja, ja, ja. Jag bär runt på tyngder hela dagen. Ja. Jag har dem i ryggsäcken. Jaha! Här är blue balls, här är bluetooth balls. Jag kan ha dem i ryggsäcken. Jag kan ha dem var som helst. Ja, max 100 meter i tron, annars tappar de. Här är det. Om du tar 2.0-versionen, då kan det vara 400 meter. Få se den här koko. Är det gott? Det är koskos. Nej, jävla mål. Men här kan jag arbeta med. Ja. Jag blir vegetarian idag. Nu är jag för jävla hungrig nu. Måste jag tvekar jag på Jonas. Hur fan gör man nu då? Det krävs mycket för att man ska säga sen. Hej, vad är det gott? Så du ska inte ha någon fläsk i palten. Be om ursäkt. Come on now. I'm gonna swing tonight. Have the time of my life. Get fucked up, start a fight. Come on. Let's go out, leave all doubt. Drink until morning light. Just get high like a satellite. Whatever I do, it's just 'cause I want to. Okej, vi har kommit tillbaka till bilarna. Som ni hör, det blåser och som ni har sett har jävlat säkert stormat.
och utan att svära har blåsit väldigt mycket. Nej, blås fortfarande. Ja, vi var ute i tid. Hanna. Snöstormen, blåsning, tänkte jag, helvete nu. När det händer olyckshändelser, då kommer solen fram. Ja. Och vad som har hänt min skoter, jag är väl inte så direkt så nöjd på vissa människor med. Joels bil, Nalta kvaddad. Eller han är väl lite kvaddad, men han är Nalta okörbar. Den här, ja. Så... Det är min skoter, du sa bil. Så jag bil? Ja. Så jag vet inte hur jag ska göra nu, jag kan inte köra mig. Men resan är väl lite över för dig, utan nej. Du kommer ha... Jag får sitta i stugan. Ja, men vi ska vända släpet, vända bilen och börja gasa hemåt. Han var ju lyckat men ändå olyckat. Bra. Men det var åt helvete för dåligt väder. Vi var på fjället först, gick it. Får ner på myrarna, det gick knappt. Och så körde vi då uppåt stället. Och så ser vi då Isak och Jonas. De far ju som framför oss. Så far de in i en attack Björkslande. Och man ser dem sakta för tona ut, sen bara borta. Och spåren drev över det. Ja. Vad händer bak? Ja, men... Kolla vad de gör. Ja, men vi försöker fixa. Vi har ju spänt fast på det här. Så ser det alltså ut. Då man kommer hem från en hel dags körning av skoter. Här, någonstans. Där Jonathan här går bananas. Ska vi ha en uppfart för att kunna parkera våra bilar här uppe? Om vi då tar en liten provtur här upp ska ni få se hur det ser ut här. Fan vad hon älskar att skotta snö! Här upp till knät. Vi snackar 5 decen att driva. Här ska bilarna upp och sen parkeras. Där. 2 bilar här. Om vi tar en overview härifrån. Ja. Här har vi 3 män som krigar för att ens kunna ställa släpen någonstans. Vad säger vi om det här då? Jag gillar lite att lägga och hänga ut folk, men när man lovar saker och i trade blir man lite ledsen. Vi blir lovade att det ska vara skottat och fint när vi kommer hit. Kolla hur det ser ut. Vi får handskotta för att ta oss in. Får höra ett expertutlåtande om situationen. Nej, inte trevligt. Inget trevligt. Jaha. Man kom hem och ser fram emot att få ta av sig några blöta kläder. Få i sig någon mat. Få sig någon kaffe. Och bara kunna ta lugnt. Nej, då går man på nästa arbetspass. Det är bara skotta som gäller. Jag säger syn. Han är vad jag tycker. Nu ska vi försöka ta oss in i stugan och få någon mat. Vi syns. Hej. Vi är ute och ska äta. Jag har en länk på min högra sida. Och så de denna tattarna där bort. Kommentera om ni tycker att ni ska ha. Kolla vyn ändå. Alltså det här är ju rätt trevligt att sitta inne. Avvaktar tills vi har fått våra rätter så får vi se vad det är. Här har vi liggen Daniel. Han är lite cheesy där inne, och lite Och han kör likadan in. Resten av befolkningen, de följer strömmen. Jag är jävlat avviken. Här är jag. Han for här. Kycklingkörger med vitlökssås, panerad burgare. Någon far. Annars är han ganska vit. Du är Bibi Holly. Bra väg. Alltså jag drivit här och snö. Det ja, jag såg det. Kör då. Yeah.
146. Är det någon snö? Det är jävligt. Jävligt mycket snö här. Nej, är det någon snö här? Nej då. Så jävla skojigt. Lite fäste. Ja. Det snurr bara. Ja, jävlar vad snö. Ja. Jag kan filma. Alltså det är ju för fan upp till skrevet. Ja. Det är jag filmat. Man märker det om man kommer ner. Jag kommer. Min. Jag säger vad som pågår och vart vi har hamnat. Ja, vi är på Attackbjörksgatan 5. Vi har hittat helvetes mycket grannar här. Backar som ni ser. Lite drevningar. Varierar mellan en 60 cm kan vara 1,5 och vissa driver. Sjukt med puder. Kolla. Vi ska nu leta oss över några krön och se om vi hittar ännu ett okört ställe. Vi har varit här i 3-4 minuter, ser ut som att Fredsarmén har passerat här. Varför vet vi inte, jag har en tendens att bli så. Men det finns nya marker, vi syns på nästa ställe. Hej! Den var han borta. ...146 free ride. Får se vad du går för. Han ger inte upp! Vad fan lägg då?
Young hearts take all the deep cuts, old scars here to remind us of who we are, how far we've come. We fall so we can get back up, fall down, down on our knees with our face straight up. Piece by piece we will pick ourselves back up again. Tearing down these walls, dreaming of a new horizon. Out of ashes we will rise up. Throw us to the wolves and we'll show you what we're made of. Out of ashes we will rise. Dagarna har kommit till ett slut. Vi har börjat brassa skoter i hemavan. Vad tycker vi om helgen? Jonas, vad tyckte du? Jag tycker det är bra. Vissa grejer har varit mindre bra, men generellt kalas. Ja, tycker vi har haft det trevligt. Vi har umgåtts, vi god mat, fika mycket, kaffe vi konsumerat. Vad var det trevligt? Ja. Hoppas ni gillade det ni ser. Och så kommentera vad ni tycker, dela. Och som Isak, tryck på ringklockan denna. Tryck på ringklockan. Ja, och så syns vi. Ha det. Ha det. Hej. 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 Helvete. Du har tryck på ringklockan, Mikael. Bara... Jag skulle ju tryck på ringklockan. Tryck på ringklockan.